tänkte visa en liten grej som jag slängde upp fort. Det är en Björn Bell då. Det är i princip några bjällror på en elastiskt band och en karbinhake. Denna kan du fästa då på din ryggsäck eller någon liknande för att se till att det blir ljud när du promenerar i skogen. Vilket innebär att eventuella rovdjur håller sig borta. Det var det.